Jag tycker det är så, jag hatar insekter. Du vet, Paulina får springa och fly, alltså i sommar så hade vi såna här jätteflugor som var så jävla äckliga. Jag hatar insekter. Jag finns inget i mig som vill stoppa den där i munnen. Alltså du vet, då försvinner de i alla fall. Gasa alla. Alltså, jag hatar insekter. Kackelackar och sånt där skit liksom. Löpsedlarna på Aftonbladet, ja. Gasa alla insekter. Johan Jureskog. Yes, tjena, välkomna och ja, kul att ni lyssnar på Loungepodden. Det här avsnittet kommer bli riktigt kul, tror jag, vi får se. Det kanske blir skittråkigt, men vi har i alla fall en jävligt rolig gäst i loungen. Jag skulle kalla honom en superentreprenör, superkock, supermedieprofil. Vad säger du själv? Vad skulle du kalla dig själv för? Ja, nej, men jag försöker att vara överallt hela tiden och alltid se positivt och inte, jag ser bara möjligheter hela tiden. Det är så mitt liv är uppbyggt. En superpositiv människa då, kallar vi det för istället. Ja, absolut. Sen har man ju alltid, jag är väldigt mycket av allting, tror jag. Alla bara så här vixelringen liksom, hur kommer det sig att den ser så jävlig ut liksom. Ja, men den är stor. Den är stor och är för mycket, precis som jag. Ja, ja, du är också väldigt stor. Och du heter Johan Jureskog. Det heter jag det. Vi ska gå in på lite vad du gör för de fyra personer som inte känner till ditt namn ännu. Men jag tänker att vi presenterar dig här. Kul att du är här förresten. Välkommen. Mm. Tack. Vi skulle köra igår. Ja. Vad hände? Ja, men en väldigt, väldigt lång historia kort. Så gjorde vi Köpenhamn med, jag är best man åt en av mina absolut bästa vänner. Som heter Niklas Alm, driver Viggo Raps. Och vi har varit vänner i nästan 20 år. Vi gjorde Halmstad i fredags. Riktigt stökigt. Tyllesand. Och sen så trodde han att det var över. Men sen var vi 9 starka grabbar med Niklas som... vi hämtade upp honom i hans, han bor där nere i Halmstad, och hämtade upp honom och så åkte vi till Malmö. Åkte segelbåt över. Och sen så var det Punk Royal. Okay. Och jag vet inte om du vet vad det är, men det är en väldigt stökig krog. Mm. Och sen var det nattklubb, och sen vart jag så jävla trött. Jag glömde betala nattklubben, för det är ju min uppgift som best man att styra. Sen har jag ju dessutom tagit hand om Niklas telefon, som jag också han inte får ha under den här resan. Den söper jag ju bort. Hittar den igår i en taxichaufför som har hittat den, så den är på väg med expressbud från Köpenhamn. Men söndagen drack jag ju ingenting. Vi var på mitt absoluta favoritsmörbrödställe och käkade frukost 11:30. Okay. Och den heter Toldo Snaps, ligger nere i Nyhamn. Okay. Och sen var det en brokig väg med då allt från tåg, taxi, dubbla upphämtningar av bilar, lite inspelningar och sen en helvetesfärd mot Stockholm i regn. Okay. Och du kan ju tänka hur trött man är. Så jag kom hem 1:30, kommer knappt ihåg att jag kom hem och pussade min fru och min lilla nyfödda dotter, utan gick rätt och somna. Och sen så bara skulle jag upp och träna. Jag skulle tydligen hit också. Men har helt ja. Tyvärr tagit ut mig. Ja, totalt. Jag fattar. Fortfarande lite trött. Jag ber om ursäkt. Det är hur lugnt som helst. Mm. Det var faktiskt lite kul bara. det hade kunnat vara så att det inte hade gått att göra om eller någonting nu så. Men nu sitter vi dagen efter, så det är hur lugnt som helst. Ja, men jag tyckte det var lite kul, för jag satt här och tror en kvart efter att vi skulle träffas. Så bara, jag följer ju dig på Instagram, precis som många andra. Och sen så kollade jag på din Insta-story. Fan, han uppdaterar en Insta-story. Är han utanför? Kul, han är skittaggad på den här podden. Liksom. Mm. Han står säkert och tar ett kort på dörren eller någonting. Så bara, står du där med din nyfödda son då? Mm. Nu är det dags för babybad. Okej. Okay. Jag tror inte han kommer komma. Ja, men det är en annan historia. Så när man liksom vaknar då av min fru som bara, okej, okay, nu är det så här att vi ska på vårt första babybad med våran dotter. Så nu hänger du med här. Så det var straffet för helgen, kan jag tänka mig. Ja, jag förstår det. Ja, men, och jag hade inte kollat min kalender och jag är hemskt ledsen. Nej, jag fattar. Det är lugnt. Det var bara lite kul. Mm. Men ännu en gång, välkommen hit. Jag kör en kortis bara om dig, sen tänker jag att du ska få berätta lite grann mer om dig själv. Du är ju, du äger och driver enligt mig Sveriges bästa restaurang som heter AG.
Nu är du redan här så jag behöver inte smöra. Det är väldigt mycket kött, men det finns andra alternativ också. Ja, men är man köttätare så måste man i alla fall dit. Sveriges bästa restaurang. Sen har du också Rolfs kök som du driver. Inte grundare. Nej, det var Rolf Nilsson. Precis, det låter som att det är någon annan. Den ska du få berätta om också. Och sen så är det det nya. Sen är det faktiskt väldigt stolt att säga att vi har nog en av världens tjusigaste köttbutiker som ligger i anslutning till AG. Eller anslutning gör den inte, men den ligger på Sankt Eriksgatan. Den är fantastisk. Alltså du måste gå dit. Den, om du gillar kött så måste du gå dit. Och sen så som sagt så är det Djureskogs som är det nya. Och vi ska ta oss in på allting. Det är det. Och sen så har du varit SM-mästare i... Eller nej, förlåt. Du har varit i kocklandslaget. Ja, jag var 8 år i kocklandslaget. Var med och vann kock-OS 2004, vilket var jäkligt häftigt. Och det gör man ju verkligen inte själv. Fast man är då ansvarig för sina grejer och som en helhet av någonting mycket större. Så tog vi OS-medalj där. Och det var... Vi tog inte bara medaljer, för alla typ få medaljer som har ställt upp. Men slutligen när hela den här prisceremonin som tog 3 timmar var över så ropade de upp vem som faktiskt var bäst på hela tävlingen. Och då vann vi i Sverige och det var en av absolut det häftigaste ögonblicken i mitt liv. Så fett. Mm. Hur många är ni i landslaget? Vad var vi då? Vi har väl runt 10. Okay. 10, varav då det är... 3 konditorer som då är inriktade mot det söta. Det är verkligen stort. Hur många är det som ställer upp i OS? Det finns ju då regionallag som man kan sätta ihop själv och köra på regional nivå heter det då. Och sen så finns det landslag. Jag kan väl tro att det var ett 50-tal landslag. Så det är häftigt. Jävligt häftigt. Och sen är du med i lite tv-program också. Ja, där har jag halkat in på ett bananskal. Det var inte alls meningen. Självklart har man väl gjort lite så här nyhetsmorgon genom åren. Men jag vet inte om det var 2008 eller 2009 som jag blev tillfrågad. Då var jag ännu mer okänd än vad jag är nu. Så då får man ett samtal. Så här, hej, vi söker kock till en program och du verkar vara så här härlig. Så här, skitkul telefonsvarare och så här. Och det är live och grejer. Så det var en produktion som heter Förkväll. Kommer du ihåg det? Ja, det var så jäkla roligt. Och det var väl mitt första program och försökte ta så mycket plats som möjligt. Live passade mig ganska bra. Jag bara kör då liksom. Det var väl 110 inspelningar eller något sånt där med det där innan jag blev utkastad eller landade. Jag kommer inte ihåg hur det var. Men det var ju tjejerna på förkväll. Det var Elaine Eksvärd, va? Och nej, det här var innan. Så det här var... fantastiska Yvonne Ryding som är en av de trevligaste människorna jag träffat. Karin da Silva, just det. Som också är helt magisk. Karin, vad är du i mitt liv? Du har försvunnit lite. Men, och sen så Elisabeth Höglund heter hon i efternamn. Okay. Hon är en kulturprofil och supervass i både på att skriva och i politiska debatter och allting. Så här. Vass journalist liksom. Så de och lilla jag körde där. Lilla du hela tiden. Du är inte så jäkla liten. Du är väldigt stor nu när jag ser dig. 110 kilo kärlek brukar jag se. Är du större än du ser ut i tv-rutan? Nu åker ju du i och för sig runt i världens bästa burgare, heter det så? Ja, den hoppas jag väldigt mycket på. För det är så många som älskar det där programmet att jag ska göra en säsong 3. Men jag har inte gjort det där på 2 år. Utan förra året gjorde vi istället med TV3 jag tyckte det var fantastiskt. En produktion som heter Kockakademin. Där jag skulle då hitta en ny medarbetare. Eftersom vi har en mega personalbrist i restaurangbranschen. Så att vi skulle kommunicera det så och så vidare. Så då hittade vi en brokig skara som ville bli kock. Och vinnaren skulle få en anställning på AG. Man skulle göra ett nytt grepp med... mycket mer reality och de skulle bo tillsammans och det skulle bli lite stök tillsammans med att de skulle då skolas in av mig i köket. Var tyvärr ingen supersuccé. Jag vet inte om det var att reality, de som gillar att se reality tyckte att det var för lite reality och de som gillar att
se kockprogrammen med massa matlagning, tyckte att det var för lite matlagning, så att det var varken hackat eller malet. Men jag hoppas kanske att vi kan bygga om det där, för det, jag tycker hela initiativet är superintressant. Och jag förstår vad du menar med att det kanske kan bli lite för lite av båda. Det där måste ju vara svårt, den här balansgången mellan att göra det väldigt mycket reality, för driver ändå en ganska seriös, eller väldigt seriös business. Liksom. Ja. Nej, men hur mycket Big Brother kan det bli av det? Ja, men jag vägrar ju liksom ingen så här nattliga aktiviteter och sånt där, utan inte så mycket sånt. Det vill inte jag göra, utan det var jag väldigt noga med. Liksom. Men det blev kanske lite mycket drama och så också, fast på fel sätt liksom, ändå. Som ni hör så är det ju väldigt mycket du gör. Och så har du en ny bebis också. Mm. Hur hinner du med allt? Det var väl i höstas här. Jag gjorde sista säsongen av mina burgare för McDonald's. Men det kan vi prata om sen. Men om vi pratar om det kommer vi göra. Det jobbmässiga. Jag var i planeringsstadiet av min eget projekt. Djureskogs. Jag sitter i styrelsen för Carnegie bryggeriet. Nere i Hammarby Sjöstad. Och har allt jag har att göra liksom, och det är fullständigt kaos. Så jag kom väl in på något styrelsemöte där en sån där, du vet, en vän som bara, hur är det? Ja, men Johan, ja, men det är jättebra. Ja, men du ser helt förstörd ut. Så han, efter mötet så tog han undan mig och sa så här, du, jag har sett det här förut hos en person, börjar du inte styra upp ditt liv så kommer du bara traska rakt in i väggen liksom. En av mina bästa vänner, USA-vänner, är ju Eric Ottaway, som äger tillsammans med sin bror en öl som heter Brooklyn Brewery. Det är Brooklyn Brewery. Tråkig öl. Ja, jag älskar den. Jag har alltid gjort. Och inte för att han äger den, utan det gjorde jag väldigt mycket långt innan. Och han hörde talas om det här, flög över, och så vi fick satt på styrbator och han bara, nu måste vi strukturera upp ditt liv. Du har för mycket att göra. Nej, men alltså, jag klarar av det. Det är lugnt. Nej, du måste ha en assistent. Annars kommer du kommer braka. Speciellt innan du får en dotter som du har förpliktelser för att liksom engagera dig i. Och att Djureskog, som vi ska trycka ut i Sverige, händer, så måste du strukturera. Så sen i typ maj-juni, eller egentligen sen i mars så har jag en assistent som faktiskt jobbade eller tävlade i Kockakademin. Mm. Och hon har varit med i uttagningen till Sveriges Mästerkock också. Jätteduktig tjej som är utbildad på event, och jag kände det direkt så här, fan, en skulle jag kunna fråga om hon skulle tycka att det var kul att hänga med mig och mera. Det är inte för att det ska vara något fancy, utan bara liksom vara ett filter mot omvärlden och kunna strukturera upp mig och hjälpa mig med allt från att tvätta bilen till att vara med på affärsmöten och se till att det... För jag är väldigt mycket visionär. Jag har alltid haft liksom min högra hand köksmässigt, som heter Ärtan, som är väldigt så här strukturerad och gillar att göra scheman och la, styra upp saker och ting. Honom har städat lite bakom mig. Liksom. Jag har hur mycket idéer som helst, men det är väldigt få människor, även fast jag är grym på att styra och ställa och fixa och dona, så är det ju väldigt få personer som är magiska praktiskt och magiska teoretiskt. Det är en förmåga. Jag tycker att jag ändå har mycket av teorin och jag vill framstå som en doer. Jag skulle säga att det jag hör runt omkring mig är att det är få människor som får så mycket gjort som jag. Liksom. A till Ö hela tiden. Jobba stenhårt med att avsluta. De här cheferna som jag lägger, det här gör vi sen. Det finns inte för mig. Den där listan ska vara tömd i stort sett varje kväll när jag går och lägger mig. Annars känner jag mig som en dålig människa. Så det hjälper hon mig att tömma den här listan varje kväll. Liksom. Vad kan det vara för grejer då? Ja, men det är allt från receptskrivningar till bygget på landet, att man liksom har tydligt förklarat vad man vill. Man ska aldrig vänta med någonting. Det är inga framgångsrika människor som säger, nej, men jag väntar med den, eller den tar vi sen. Tror du Bill Gates har sagt det? Eller? Det har aldrig hänt. Liksom. Det är jäkligt viktigt att göra saker direkt. Och det går oftast mycket fortare än att ta upp det sen och memorera vad var det som hände då när jag skulle göra det här. Och ångesten som lämnas när man
Ja. Lämna någonting. Ja, ja. Och jag har den ångesten. Det är mitt problem. Jag är för effektiv. Och sen är det inte lika kul att göra det som man har lämnat dagen efter heller oftast. Nej. Om du är taggad på någonting och du är liksom inspirerad och sådär, lämnar du det, då tappar du inspirationen dagen efter, eller? Ja, dagen efter absolut inte. Men jag vill att saker och ting ska göras omgående. Och jag har svårt med nederlag. Det är min mamma, hon är fantastisk som alla killar. Det är mamma. Men hon är väldigt så här, samtalar med mig ibland och säger så här: det har gått spikrakt för dig. Du måste kunna lära dig att ta en förlust, för den kommer förr eller senare. Du har inte haft någon stor än, eller? Lite privat har jag haft. Det är klart att jag har. Jag träffat fantastiska tjejer som jag har varit tillsammans med, men jag har ju sumpat det, för jag har jobbat för hårt liksom. Jag trodde verkligen att jag inte skulle få möjligheten för att bli pappa liksom. Träffa någon jag kunde gifta mig med, någon som kunde liksom hänga med mitt tempo och gilla mig fast jag har den här energin. Det var ju fantastiskt att jag fick göra det och uppleva att bli pappa när jag var 43 och ha en person som jag kan lita på, att den här tjejen, den kommer jag vara tillsammans med resten av mitt liv. För jag tror väldigt mycket på familj, jag tror väldigt mycket på att tvåsamhet in i kaklet, in i döden. Och Paulina är, hon är den personen, hon är helt jävla magisk. Hon och jag är gjorda för varandra. Grattis till det. Och både det och barnet. Mm. Men svaret på din fråga, jag prioriterar verkligen Greta. Alltså Greta är som är min dotter, jag vet inte, du har inte barn än. Nej. Men det ska alla göra, för det var fantastiskt omvälvande. Men det säger alla, men man måste uppleva det. Mm. Men du gör väldigt mycket och du var ute efter någon som orkar med dig och din energi. Hur ser en dag ut för dig med tanke på att du driver x antal restauranger? I vissa perioder så är du helt och hållet, misstänker jag, borta på inspelningar. Mm. Du håller på att starta upp en ny grej och du gör sån här grejer, typ poddar och sen ska du ha ett privatliv också. Hur ser en dag ut? Nej, men min vecka från och med, kan man säga då, nu ser ut ungefär så här. Måndagar, träna på morgonen. Sen är det möten, öppet för möten. Sen är det ett måndagsmöte med vår driftschef klockan 1 på AG. Sen klockan 2 är det då möte med AG-ledningen. Och sen så går jag och till Rollkök och jobbar kväll på Rolfes på måndagar. Och då står jag i luckan och är med och lagar lite mat. Sen tisdagar är ämnat för Djureskogs, så jag går och tränar på morgonen. Och sen så åker jag dit, så det har jag sumpat idag då, eftersom det är tisdag, utan jag kommer dit efter det här. Och då är jag med där och då har vi lite möten med cheferna och så vidare. Försöker att visa mig så mycket som möjligt där liksom. Sen ikväll, normalt på tisdagar, så brukar jag också vara kvar en liten stund om det är lite att göra och sådär. Sen ikväll kan det, som det händer nu, en av mina änglar, eller min huvudängel, är Antonia Axelsson Jonsson. Hon var den som har trott på mig och har finansierat igång mig. Och när hon kallar på catering, som hon har gjort ikväll, då ska jag stå där. Så ikväll åker jag och grillar. Vill du bara förklara för folket vem hon är och vad ängel betyder? Ängel betyder att... investerare. Hon är absolut en investerare. Men också, det är en ganska fin historia hur jag träffade henne. Får jag ta den emellan så här? Du får, alltså, ja. Det här är loungepodden, gör vad du vill. Nej, men jag var i Frankrike och jobbade 3 år. Jag hade varit en del med mina föräldrar i Frankrike. Inga tjusiga semester, utan vi tog bilen ner. Det kan vi prata om sen, om innan min familjerelation också. Men vi hade det inte fett liksom. Mamma var förälskad i Frankrike och vi skulle åka ner till Sydfrankrike. Så vi hyrde något litet hus där nere och så åkte man runt. Och en av ställena vi besökte hette Domaine Rabiega och ägdes av Vin och Sprit. Med en fantastisk karaktär som heter Lars Torstensson som drev det där i 20 år. Och då hade jag sagt så här, om det finns en möjlighet att få jobba här någon gång så skulle jag hemskt gärna vilja jobba här. Och då visade det sig att den här
fantastiska kocken Anna Sif Olausson hade fått någon allergisk utbrott, och då kom hon ihåg mig och då ringde hon, och då var jag redan i Frankrike och var inne i systemet, så då frågade jag min köksmästare om jag i Paris om jag fick ta tjänstledigt ett halvår för att göra det här, och det fick jag. Så då åkte jag ner. Coolt. Kämpa på, och det var ju en idyll för en kock att jobba själv. Jag kunde ha allt från 6 till 30 gäster varje dag, och varje dag då visste man hur många som skulle äta både då lunch och middag, så då åkte man ner till torget klockan 7 och kollade vad som fanns, och så byggde man sin meny där nere, så åkte hem och började tillaga liksom. Så det var helt otroligt fantastiskt. Men sen så kom det påsken då år 2000, och man hörde liksom de som jobbade där och jobbat där länge att de hade sina påsktraditioner, och jag hade ju ingenting annat än typ TV3 på kvällarna, för det här är mitt på landet liksom. Mm. ungefär. Jag sa så här, men vet du vad, de här, det kommer en grupp som ska jag kan ta hand om dem, ska ni köra er en påsk liksom. Det är inga problem. De är 4 pers, det är självklart att jag kan ta hand om dem. Så jag tog hand om dem hela påsken, och jag visste inte vilka det var, och jag visste inte fortfarande vilka det var när de kom, förutom att jag kände igen, det var vår gamla finansminister Kjell-Olof Feldt och hans fru Birgitta von Otter. Så de visste jag ju var. Så jag tyckte jag var lite häftig, lite gamla finansministern. Han dricker ändå ganska goda grejer. Så jag tog hand om dem en hel helg, lagade mat. Och så när det var dags att sluta så den här andra paret som var jättetrevlig, hon bara, jag heter Antonia Akersson Jonsson som du vet, men jag driver rätt många företag, och vi skulle behöva ha en personlighet som dig som gör representation hos oss cateringmässigt. Absolut, så jag tog emot det här visitkortet och bara, men det låter ju kanon när jag kommer hem någon gång. Mm. Mm. Den sommaren åkte jag hem och tog kontakt med Antonia, för att jag ringde ju pappa direkt när jag fick det här visitkortet. Han bara, den kontakten ska du vårda. Tappa inte bort det där jäkla visitkortet. Så då började jag göra catering åt familjen. Sen stannade jag ytterligare 1,5 år i Paris, och då kom de ner och hälsade på mig. Så vi skapade en relation där. Sen när det var dags att komma hem, och då fick jag köksmästarjobbet, och min kompanjon som heter Claes Ljungqvist, som vi har känt varandra, vi sparkade fotboll back in the days, och han var ju då restaurangchef på Rollkök, så vi skulle ju då driva Rollkök åt Rolf som skulle öppna massa krogar. Rolf Nilsson som han heter, magisk människa. Han såg väl nog upp till sin storebror som heter PG Nilsson, och är en av krogkungarna i Stockholm. Han äger Sturhof, Rish, Taverna Brillo, Lusette, Ulriksdals värdshus, ställen som går extremt bra. Och han ville också bli storkrögare, Rolf Nilsson. Så han började öppna massa ställen som inte gick så bra. Så allting gick åt helvete, och till slut så var Rolf Kök också konkursfärdigt, och då frågade han oss om vi var intresserade av att köpa Rolf Kök, och jag bara, det var inte min dröm, jag skulle göra stjärnkrog. Så det höll på ett tag, den där processen, och jag var väldigt nära att köpa min mentors ställe som heter Paul & Norbert, vilket jag är väldigt glad att vi inte gjorde idag, för vi hade aldrig haft en utväxling, och jag hade väl inte riktigt förstått vem jag var. Okay. För någonstans där så insåg jag att fan, jag är ju inte en finkrogsmänniska. Jag älskar mat åt folket. Jag gillar rejält käk liksom. Förlåt att jag avbryter dig. Ja. Jag är så jävla glad att du insåg det. Ja, fortsätt. Sen så var det ett problem. Vi var 2 arbetargrabbar som inte hade mamma och pappa med några pengar alls. Så då började vi fundera så här, vågar vi gå upp till Antonia och fråga om hon ville hjälpa oss? Jag tror att hon hade haft lite brokiga krogförsök förut, så hon var väldigt skeptisk. Nu är det inte så att man kommer upp till Antonia och säger så här, får sitta i möte med henne, men hennes staff. Men hon sa så här, ja, nej, men jag kan låna ut en liten del. Och sen så frågar vi en stammis, så var han också intresserad. Och sen så var det förläggaren Carl Otto Bonnier som är hos oss och sitter på sin plats varje vecka, exakt samma ställe, och han var också intresserad. Med de kontakterna kunde vi gå till banken, och så fick vi låna de här pengarna. Snyggt. Så kommer jag ihåg att jag vet inte, har du varit på Rollkök? Min flickvän säger att jag har varit där. Jag kommer inte ihåg det. Nej, men alla säger att det är bland det fetaste. Ja, det är en krog som får alldeles för lite uppmärksamhet, för vi är ju
vi är fullsatta jämt och vi är inne på år, ja, det öppnade 89 och i år är det ju ett år där vi har haft Rollkök, jag och Claes, längre än vad Rolf har haft det. Och vi ökar ju ständigt och det är stimmigt och det är busigt. Det är en riktig internationell stämning. Det är som att du kommer till New York som det ständigt är fullsatt i. Och det är väldigt mycket folk på liten yta, vilket gör det så himla mysigt. Mm. Men jag kommer ihåg när vi satt där den där sommaren. Det går rykten också om att det kan vara en av Sveriges mest välbesökta ställen. Ja, men det tror jag. Per kvadratmeter, absolut. Då satt vi där. Det var ju så här man hänger upp stolar på väggen, så är det bultar på väggen. Så hade vi tagit ner alla bultar och så hade de putsat upp ny betong och vi ville färsa till det. Vi tog ner lamporna och började putsa på dem. Åh fan, är det mässing här under? För man fick ju röka på den tiden. Så vi fräschade till det och bytte ut köket och gjorde en jätteinvestering. Och så tänkte vi så här, när vi satt där och putsade bultarna den sommaren, undrar hur det här ska gå liksom. När vi då startade upp det där 03 sommaren, augusti, så, och det är ju 15 år sedan idag, det är nu för 15 år sedan, så omsatte vi typ 8 miljoner. Antonia fyllde 60 och gjorde en jättefest. Utan den festen hade vi inte suttit här idag. Men det gick knackigt. Men sen hände det någonting ett par år senare. Då körde jag ju kocklandslaget under den perioden och jag kämpade verkligen för att göra så mycket reklam för oss kök som möjligt. Någonstans där så startades bistronomin nere i Paris. Finkockar gick ut och började öppna ställen som typ Rollkök, och att det var helt okej att inte ha långa menyer, man lagade god mat, man kunde ha en bra vinlista. Sen var ju Rollkök var ju redan där. Så, vilket år var det här ungefär? Men jag skulle tippa att det kanske är 06-07. Okay. Så helt plötsligt från ingenstans vart Rollkök kockarnas krog liksom, där kockarna hängde, och liksom, vi vart kultförklarade och försäljningen bara stack. Vi dubblade omsättningen tror jag på ett år. Idag omsätter vi 33,5 miljoner på det där 55 sittplatserna. Det är ashäftigt. Snyggt. Wow. Så jag är jättestolt över Rollkök i mitt hjärta liksom. Och det som jag tycker är jäkligt kul med den här storyn är dels tillfälligheter. Ja, verkligen. Kämpande att få in investeringar och sånt där, och sen också att rätt läge, omvärlden liksom. Allting måste gå ihop någonstans. Men hade ni inte kämpat så hade ni aldrig haft chansen där runt 2006 när det blev poppis att vara en sån krog typ. Jag tror när man öppnar en krog och har sin filosofi, så är det jävligt viktigt att följa ditt hjärta hela tiden. Då kommer folk följa med dig. Jag tror stenhårt på att vad du än vill göra, om du har hjärta för det, så kommer du lyckas. Det är jag helt övertygad om. Men sen är det ju absolut, att vara kock och vara krögare, måste ju vara en av de mest komplexa jobben. Alltså, för du ska inte bara laga god mat, du ska laga ekonomisk god mat. Du ska ta hand om din personal. Du ska vara idag så pass medial så att folket kommer dit också. Mm. Ja. Det finns många sådana. Ja. Dit tänker jag att vi ska komma lite senare. Men sen så stod vi där, jag och Claes, och bara funderade. Alltså, nu är vi i våra 35. Vi måste göra någonting mer medan vi fortfarande har orken. Jag har alltid haft en stor passion för nötkött. Jag älskar det. Alltid var man än liksom privat eller åkt någonstans, så har jag liksom letat efter den godaste köttbiten. För jag tycker inte en måltid blir godare än en köttbit och en sallad. Det blir inte godare. Och ett glas gott rödvin då. Det är därför du är här. Nej, men jag kan säga så här. Det är så mycket trestjärnigt som det blir för mig. Jag vet om att du inte riktigt gillade kött när du var yngre, eller? Ja. För det var inte riktigt de bästa köttbitarna nu du käkade då. Mamma och pappa, mamma jobbade ju för Bonnierföretagen som sekreterare hela sitt liv. Och pappa sålde kläder på ett ställe som heter Olympia Herrmode. Låg inte så långt från Rollkök, låg på Rådmansgatan. Där jobbade jag en hel del. Jag gillar ju att sälja. Så det var ju inga feta löner. Och pappa körde extra taxi också för att det skulle liksom gå runt för familjen. Men vi har haft en fantastisk barndom. Alltså helt magisk. Mammas hjärta, det är så stort. Och pappa, han har varit där. Men han har pressat mig ganska hårt. Du vet, män och sina söner. Han ville ju att det skulle gå bra liksom. Sen idag fortfarande har han väldigt svårt att,
och säga till mig att fan vad duktig du är, Johan. Och det där har vi pratat om några gånger. Farsan är farsan liksom. Mm. Man vill ju ha det där av honom, liksom, fan vad du är duktig. Och inte att höra att han går runt och säger det till alla andra men inte till mig. Liksom. Det där är intressant. Mm. Men tror du att det har påverkat dig någonting? Att ja, du har kämpat extra mycket jag, för honom? Ja, jag kommer fortfarande ihåg när jag kom hem med mitt första betyg i matte. Och jag fick en 4 och han bara fick en 5. Mm. Sånt där har visa pappa att jag är duktig. Det har nog varit en av anledningarna varför man har en panna och vill framåt. Liksom. Det tror jag absolut. Men din drivkraft alltså. Min drivkraft. Sen då var jag äldst av 3 syskon. Min syster som du kanske har sett i Sveriges mästerkock. Yes. Hon, duktig. Ja, men hon är ju sånt matintresse så det är helt galet att hon fick vara med där. Det är hennes lycka och jag hoppas hon kan hanka sig fram på det här för hon vill ju ingen annat än laga mat och vara med i familjen. Men hon jobbar på ICA med ICA-skolan och med marknadsföring. Hon har gått journalistbiten, marknadsföring, la la la. Men skulle nog egentligen, det intresset för mat som hon har, det är uppe i min klass. Liksom. Mm. Jag vill bara klargöra för alla som lyssnar. Jag är inte en stalker på hela djur- och skogfamiljen. Vi pratade innan podden satte igång att jag är Sveriges mästerkocks nörd. Så jag vet alla som har varit med där. Så det är därifrån. Det var jättekul för henne att göra det. Ja. Sen är det min lillebror som, när jag kom hem från Frankrike, så när jag åkte till Frankrike så var han en liten skit. När jag kom hem så hade han växt ikapp mig och efter 3 år och då sen han var 16 så är vi bästa vänner. Sen så alla åkte på semestrar och vi åkte till Danmark, vi kanske hyrde något hus nere i Skåne och sådär som mamma och pappa hade råd med, men vi åkte inte utomlands. Så min första utlandssemester med familjen det var när jag var nästan 15 år så var vi nere på Mallis. Mm. Vi hade ärvt lite pengar av morfar som gick bort. Och då menar jag lite pengar. Så det räckte till oss att åka till Spanien. Och du kan ju tänka i slutet på 90-talet. Det var ju inga flashiga krogar vi gick ut på. Men vi gick ut på krog varje dag. Och det är någonting som jag inte hade gjort. Liksom. Okay. Jag hade inte varit på restaurang alls. Och sen ska man ju veta att restaurang Stockholm på 80-talet kanske inte var så jävla läckert heller. Liksom. Men de satsade inte pengar på det. Utan mamma har lagat väldigt mycket god mat hemma. Och vi har samlats kring maten. Men och jag har alltid varit så här bra magkänsla på någonting, så jag bara fan, jag ska bli kock från ingenstans. Det är vad jag ska göra på. Och jag hade ganska bra betyg när jag gick ut nian, så syokonsulenten var nej, men Johan, ska du inte satsa på någonting, läsa någonting istället. Något riktigt exakt. Men jag skulle bli kock. Så jag var ju den enda från då Ängskolan som gick till Sankt Göran för att plugga kock. Och jag hade varit lite bråkig i 7:an. Så jag hade lite svårt att få de där sista 5:orna. Jag var busig. Inte bråkig. Jag var inte, mot lärarna busig? Nej, men jag var mer busig. Liksom. Ah, okay. Jag var inget svin. Liksom. Men liksom, lite för mycket energi liksom, tror jag, för att sitta ner och koncentrera mig. Så jag var ju helt ny när jag kom till Sankt Göran. Och där vart jag duktiga killen. Så jag typ nästan ledde klasserna och hade sånt matintresse. Du vet, jag jobbade på auktionshuset extra. Där fanns det så här gamla automattidningar som ingen ville ha, så de tog mig hem. Så jag menar, låg jag inte i sängen så läste jag automat. Satt jag sket, läste jag automat. Det var liksom läsa recept, vad är klassiskt, vad ska man kunna, la la la. Sen tog jag över matlagningen hemma för mamma. Hur gammal var du när du började köra det? 16, okay. 16 till 18 typ, så tog jag över matlagningen hemma. Typ varje dag eller? Typ varje dag och kämpade på. Och sen så var det ju dags att ta studenten och då fick jag så här fint diplom. Kursköta i såväl teori som praktiskt. Och jag bara, fan, det här är mitt gebit. Liksom. Mm. Sen så ska man ju veta, utan att förringa det lite grann, utan att snacka gott om sig själv, så kanske inte är, ska vi säga, hälften av eleverna som var på skolan, och kanske inte var så här väldigt målinriktade. men förringa det lite. Ja, så det var inte så ingen stor bedrift. Nej, det var ingen jättebedrift. Jättebedrift. Nej. Men sen så halkar man in på, fick jag jobb både på båda mina praktiker, Ulriksdals värdshus, som var ett penalismnäste. Jag höll på att sluta. De var så jävla elaka. Vidrigt arbetsklimat alltså. Okay. Men då ringde jag upp en fantastisk man som då drev gondolen tillsammans med
Erik Lallerstedt som heter Gunnar Ström och frågade, står det där erbjudandet kvar? Jag skulle vilja komma upp till kontoren och jobba. Då hade det precis öppnat och så fick jag komma upp. Och då hade jag väl ett halvår innan jag skulle rycka in lumpen. Och där höjde en person mig till skyarna som heter Kajsa Axbåge, som var souschef och fick tillbaka självförtroendet och så vidare. Sen var det Paul och Norbert. Ja. Jag hörde hört talas om att Norbert Lang tog hand om unga killar och lärde upp dem i både matlagning och psyke. Så där stövlade jag in och sa så här till Norbert att hej, jag heter Johan, du vill anställa mig. Ungefär så. Var du så kaxig? Ja, men ungefär så kaxig var jag. Och då lyckades jag få honom att anställa mig. Och Norbert Lang är min mentor och en person som jag pratar med jämt. Han är en magisk person. Du verkar ha fortsatt kontakt med i stort sett alla som du har haft på absolut vägen. Absolut, jag tycker om väldigt mycket kontakt med betydelsefulla personer för mig. Idag så vill jag gärna, liksom, man vill betala tillbaka det de har gett mig. Liksom. Mm. Ge tillbaka till branschen är någonting jag håller på med också. Liksom. Men det här med köttet, stämmer det eller? Att du inte riktigt var förtjust i kött? Ja, men, jo, förlåt. Ja, men lite tillbakagång då, men mamma och pappa kanske inte köpte de bästa råvarorna. Tänk på att det inte gick. Och det var nog mycket rödpris sådär. Och när man pappa då unnade sig en bit kött så bara satt jag och tugga och tyckte att det var helt värdelöst. Liksom. Mm. Där tillbaka till Spanien var att där någonstans hittade jag också intresset för att all mat är gott. Och det är fortfarande ingenting som jag totalt avskyr. Jag är väldigt nyfiken när det kommer till mat. Okej, insekter kommer jag aldrig sätta i min mun. Har du provat? Nej, jag kommer aldrig göra. Varför inte? Jag tycker det är så, jag hatar insekter. Du vet, Paulina får springa och fly. Alltså i sommar så hade vi såna här jätteflugor som var så jävla äckliga. Jag hatar insekter. Det finns inget i mig som vill stoppa dem där i munnen. Alltså du vet. Då försvinner de i alla fall. Gasa alla. jag hatar insekter. Kackelackar och sånt där skit. Liksom. Löpsedlarna på Aftonbladet. Ja. Gasa alla insekter. Johan Djureskog. De fyller sin funktion säkert. Nej, jag hatar också insekter. Men jag kan tänka mig att det kan göras gott. Men fan, sniglar då? Sniglar är ingen insekt. Sniglar älskar jag. Okay. Jag det är godast jag vet. Jag älskar i Spanien. Spanien är för mig världens bästa matland. Och när man är där nere så alltså jag älskar hela deras förhållningssätt till mat. Hur man checkar, ser hungrig med tapas och sen går och äter middag klockan 10 eller ännu senare i Madrid. Liksom. Men det är någonting där nere, en rätt som jag kanske inte tycker är jättesmarrig. Och det är när de har tagit ut torskstrupar. Okay. Sen ljummar de upp dem i olivolja tills den precis börjar koagulera proteinerna i fisken. Vilket gör att det smakar fiskslem bobba. Alltså det är så jävla äckligt. Men jag är sjukt nyfiken nu på Agas historia. Ja, men det är en liten rolig historia. Jag ska säga det rakt ut bara. Vi höll på med tändstopet väldigt länge och försökte köpa det. Okay. Innan AG. Jag älskade det. Mitt i den här Ratatouille-filmen kom ut och de hade liksom neonet där. Det var en jäkla härlig krog. Jag älskar tändstopet fortfarande. Men sen så kände vi grabbarna som ägde AG 925 eller Allmänna galleriet 925. Är det riktiga namnet? Det är riktiga namnet. Okay. Två härliga brorsor som startade där 2004. Och det var ju liksom första riktiga underground-restaurangen i Stockholm. Det var ju liksom kö, Manchester-fortöljer, skitigt. Alltså det var ett ascoolt ställe. Mm. Det hade inte gått så jättebra. Och vi hade lite koll på struktur i företag. Så de ville ha hjälp. Vi frågade istället om de ville bli av med det där. Och att vi skulle köpa det. Och då såg vi framför oss Sveriges första liksom. Vi ville inte kalla oss steakhouse. Utan vi ville bygga en tapasbar där man liksom kom helst då spontant och käka lite tapas, käka sig hungrig som man gör i Spanien. Mm. Och sen går man och sätter sig och käkar en köttbit. Idag är vi ett steakhouse. Men ja, vi har ju vår tapasrestaurang. Man kan ju gå till den där tapasrestaurangen och stanna där en hel kväll. Det är helt magiskt. Jag skulle säga att vi mest autentiska spanska feelingen är på AG som vi har i Stockholm. Mm. Men det är fortfarande samma struktur på det.
Att du kan sätta dig där borta ett tag och sen så går du till ditt bord. Absolut, men folk vågar inte vara spontana, och det säger jag här nu rakt ut i eten, att är man två pers ska man fan aldrig boka bord om du inte ska boka på Fransén liksom. Utan gå ut istället. Men sätt dig och ta en drink och någon tilltugg tills du får bord. Du kanske inte får bord direkt, men det är de roligaste kvällarna. Ja, men hur som helst. Men hur skulle vi göra det här Sveriges bästa köttkrog liksom? För det var ju inte direkt, förlåt att jag bryter, det var inte jätte autentisk idé. Det var inte jätteoriginellt. Nej. Eller nej. För det finns ju hur mycket konkurrens som helst. Ja, det finns ju exakt. Och vi ville ju absolut inte göra någonting nytt, men vi gjorde något nytt i konceptet. Och det är en ganska rolig historia. Så jag så här, fan, jag skulle vilja hänga kött i matsalen. Alltså ta bort det här grossistledet och börja liksom förädla köttet på plats. Tänkte jag så här, då hade precis boken Kött kommit ut av Håkan Fällman, som är köttnöst nästan nummer ett liksom. Fällmans kött och så vidare. Så jag hörde av mig till honom och han tog mig emot mig med öppna armar. Jag hade hört att Håkan var en väldigt barsk och sur person, men vi hade inte jobbat så mycket med Fällmans kött innan. Men han var världens snällaste människa liksom, som bara, fan vad kul. Mm. Jag hjälper er med här. Så han hjälpte igång oss med hur vi skulle tänka med temperatur, luftfuktighet och grejer. Och vilket kött vi skulle inrikta oss på. För jag ville göra ett helt nytt grepp för Sverige, att man hängde då hela ryggar i matsalen och förädlade det. Och det hade inte gjorts förut. Jag bara, okej, nu har vi lånat alla pengar i världen för att öppna det här stället. Vi ligger på andra våningen på stans smutsigaste bakgata. Vi har en porraffär utanför. Vi har en swingersklubb på våning ett. Hur ska vi få folk hit liksom, på det till det här ruffa stället? Då reste jag ganska mycket till USA på den tiden. Så där hade ju kockar kommit ut och sagt att och inrikta sig på och hur långt kan man göra en hamburgare på ett bra sätt. Och då var jag så här, okej, vi ska göra Sveriges första hamburgare. Så jag höll på att laborera så in i bomben med att göra den bästa början, med just att ta fram bröd, hur den rätta köttblandningen ska vara, hur ska man trycka den, la la la, hur ska vi göra? Och med det så gick jag ju ganska hårt ut med att just också för att fylla, alla har råd med en bra burgare, och kan man få en upplevelse med en burgare, då kanske det smittar av sig att folk kommer. Det roligaste när man går ut är att komma till en full krog. Så vi fick ju säkert 100 tidningsartiklar där jag då kaxigt sa att jag ska göra Sveriges bästa burgare liksom. Sveriges första gourmetburgare. Och det började skapa så här burgar-communities. Han Jon som öppnade Flippin, han skulle öppna bakom oss. Han visste inte hur man gjorde. Han var uppe och vila och lärde honom hur man liksom tar hand om en burgare. Hur liksom det funkar, rulliansen i ett kök. Han hade ingen aning. Det är liksom hela det här burgar-Sverige började liksom komma. Liksom. Precis, för de som tror att det alltid har varit den här burgar-crazen. Den började ju ungefär där och då. Det var ju liksom inte så stort mitten på 2000-talet. Det var ju McDonald's och Max och sånt där. Nej, det fanns ju inte. Så jag vill säga att jag är burgarpionjären i Sverige liksom, när det kommer till gourmetburgar. Sen då efter ett år när vi hade haft upp ett AG, så min högra hand, han bara, du Johan, nu är det dags för dig att flytta ut från köket, för du bara rör till det här. Okay. Nej, men du vet, vi hade 300 pers på och så ska gäster komma in och stå och snacka med mig, och jag är som jag är, jag kan inte säga nej till det liksom, och sen fuckar upp hela köket. Ja, men jag bara, men fan, ska jag gå i matsalen då? Ja, det kan jag ju absolut göra, men jag kan inte bara snacka om det vi har på menyn, för då hade vi liksom vårt kött på ben, vi hade en husets entrecote, that's it. Och sen så hade vi satsat på lite mer långkok och sånt där som ingen tyckte var spännande. Så vi då sa, men då börjar vi nörda ner oss riktigt med ryggen. Då ska vi börja liksom kommunicera var grejerna kommer ifrån. Så där skapades köttlistan. Idag har det gått helt överstyr. Idag har vi alltså 3,5 ton kött hemma. Och vi har ju då, som du har sett, upp till 30 olika typer av nötkött. Sen 2010, sen när ni började med hela idén och så, till nu, hur har utvecklingen gått? Ja. Vi har ju skördat priser som Sveriges bästa köttkrog och bästa baren och så vidare. Jag skulle säga att vi också hamnade på topp 9 bästa köttrestaurangen i världen på någon lista. New York Times, som har åkt runt i Europa, säger att vi är topp 5 i Europa. Vi är jättestolta, vi tar väldigt seriöst med vårt kött, och jag tror att
vi överlever vegetarier. Vi ökar försäljningen i vegetariska trenden också. Liksom, mm. För att vi står för filosofin. Ät med mindre kött, men ät bättre kött när du ska göra det. Mm. Varför mindre kött? Bortsett från miljö. Men om vi ska titta på varför kött är dåligt och varför kött har fått så dålig, och det är ju på statistiken från USA, att man använder jordens resurser och föder upp, eller odlar upp majs och olika sädeslag för att ge till djuren för att de ska växa snabbare. En kossa ska inte äta kolhydrater, det är då den börjar prutta. Låta djuren växa upp i områden som är väldigt vattenfattiga. Det är klart att man måste tillsätta vatten och att det slösas och så vidare. Men USA är världens största nötköttproducent, slaktar 30 miljoner djur om året. Och de har en ohälsosam konsumtion på kött, absolut. Jag tror absolut att kroppen mår inte så himla bra av att äta kött som bara äter kolhydrater. Det är mycket omega 6. Men djur som har betat gräs, det är mycket omega 3. Vi behöver proteiner för att överleva. Jag tror det viktiga är att jag äter väldigt mycket kött och jag mår väldigt bra av kött. Jag mår väldigt bra av att plocka bort kolhydrater. Jag äter nästan inget bröd. Jag äter nästan inga potatis. Utan jag äter proteiner och sallad liksom. Och proteiner kan vara i form av ägg också liksom. Men jag mår väldigt bra av den dieten. Mm. Det gör jag. Men det här med köttnödslakten under sommaren nu, vad det handlar om överhuvudtaget? Ja, vad det handlar om, det är att det har varit för varmt. Mm. Grödor har inte grott. Mm. Det har blivit missväxt och så vidare. Mm. Vilket gör att när vintern kommer sen, så kommer inte det finnas tillräckligt med mat för våra nötkreatur och alltså den produktionen överhuvudtaget. Mm. Vilket gör att man kommer få minska då stammen för att andra ska överleva liksom, så att vi kan fortsätta. Men det kommer ju bli kanske lite mer, men jag har pratat med Scania. Än så länge så finns det inga tendenser att vi ska rädda svenska bönder. Men jag tror att det är ett mediedriv också som dras på då för att vi ska rädda Sverige, och sen så går det överstyr liksom. Mm. Ja, men än så länge så finns det ingen som tyder på det. Men det kan ju bli så att det får nödslaktas. Så då jävlar, då måste vi ju käka upp, satsa på att äta upp det som slaktas. Men vad som är mer intressant, som jag har pratat om i 15 år, det är att man ska ta hand om hela djurkroppen. Äta allt från svans, som jag älskar, till kinderna. Idag tas inte ens kinderna hand om i Sverige på slakt. För att det är okostnadsamt. Det är väldigt mycket humbug om kött, och det är väldigt mycket vegetarianer som trycker på såklart. Mm. Jag var tvungen att vara med i en politisk debatt här. Jag skrev ner vad jag tyckte och tänkte. Gästkrönika? Ja, typ. Där jag hade hört om att då FI hade lagt in ett lagförslag att barnen ska äta vegetariskt från 1 till 6. Mm. Vilket är helt förjävligt. Mm. Alltså de måste ju få... Vi ska inte säga vad de ska äta, barnen. De måste ju få välja själv om de vill gå och köra vegetariska spår. Dessutom så behöver vi nötkreatur in the circle of life här i Sverige. Öppna landskap, dricka upp vattendepåer och så vidare. Det är en del av, hela samhället, hur det är uppbyggt, är kring proteiner på 4 och 2 ben liksom. Och det, jag kan ärligt säga, jag var nära på att jag tänkte jag måste äta lite mer vegetariskt. Mm. För det är bara det jag har hört och det jag har läst, att det är positivt för kropp och skalle och allting och så. Och jag har ingenting emot att bli helt vegetarisk. Jag skulle kunna, jag älskar kött, men jag skulle kunna ge upp det om det är så att det är nödvändigt. Men då läste jag den här rapporten och kom in på det här, och jag tror han heter Uffe Skav eller någonting, som är en av forskarna, svenska forskarna, som drog igång det här och tittade på hela den här kolesteroldebatten. Och sen började jag googla runt på det och såg också att den här forskningen som gjordes av då Uffe och de här internationella forskarna visar på att de som har hög kolesterol, som är över 65 år gamla, har dubbelt så stor chans att inte få hjärt- och kärlsjukdomar än de som har lågt kolesterol. Testa och säg det här till någon. Jag gick och sa det till mamma, att bara läs på och bara gör din egen bedömning. Testa och säg det till någon som har i 40 års tid hört att kolesterol är livsfarligt, så som jag har hört att socker är livsfarligt. Mm. Det är sjukt svårt att ställa om, men den är ju
det är viktigt att man tittar på det själv och liksom läser och förstår. Det som ännu en gång jag tycker är helt otroligt är att det inte står en enda liksom liten notis om det på Livsmedelsverket eller hjärt- och lungfonden. Så jag drog ett mejl, men jag har inte fått något svar. Jag undrade varför. Men, it's all about the money. New York Times, Guardian, alla de stora internationella diskuterade väldigt, väldigt aktivt. Men coolt, det där ska jag kolla upp. Yes, men lite kött och så åt sidan då. Vi kom faktiskt till tisdag bara, om hur din vecka ser ut. Sen onsdagar, då är det upplagt för möten. Mm. Fram till typ 12, där jag ska vara med mer i köket som jag kommit lite ifrån på Rolfs kök. Mm. Så mellan 12 och 4 så är jag där. Och då är det, menar jag, att vi provar kanske nya rätter, diskuterar vad vi ska ha på menyn, till att faktiskt stå och skära, så här gör vi. Och så att jag fortfarande kommer tillbaka till någonting som jag saknar väldigt mycket. Så att det finns schemalagt, så att det inte bara... Idag, hur många procent skulle du säga att du är kock, entreprenör, medieprofil? Jag vet att det låter konstigt att säga jag är medieprofil. Jag är 100% medieprofil. nej men jag tänker inte, nej, men om du tänker på, jag har ingen strategi när det kommer till media. Jag hänger på bara. Men det som är väl att jag kanske är 30% kock, 70% entreprenör idag. Och jag skulle vilja ändra det lite, och det schemat har jag gått på nu liksom. Mm. Så att jag är mer i köket på Rollkök mellan 12 och 4 typ på onsdagar. Och sen på torsdag, på fredagar, förlåt. Och sen på kvällen på onsdagen så går jag till AG, och så då går jag som köttsommelier och skär i kött, pratar med gästerna, gillar att sälja vin också. Vi har ju en fantastisk vinlista. Torsdagen ser ungefär likadan ut, men där hoppar jag in i köket på AG mellan 12 och 16. 16 går jag upp till kötthandeln, så står jag i kötthandeln mellan 16 och 18. Och sen så går jag ner och kör köttsommelier under kvällen. Fredagen tränar, så det är tre träningspass i veckan. Och sen så är det upplagt för såna här grejer eller någonting till typ 2. För då piper vi till det nyinköpta landet. Mm. Det är tanken att vi ska åka så mycket som möjligt ut till landet och bara hänga. Mm. Och vilar lördag och söndag. Ja. Du tar helger. Jag kör några snabba frågor, sen fortsätter vi. Favoritkött? Svensk mjölkrasdjur, entrecote, nötkött. Vilken chock. Favoritvin? Harlan Estate, Napa Valley. Finns det på systemet? Nej, det kommer kanske. Kanske kommer 24 flaskor till Sverige varje år. Favoritöl? Det säger jag inte för att vi har ett samarbete. Det får ni tro vad ni vill, såklart. Men jag är ingen stor ölmänniska. Jag tycker det är skitgott att ta en öl. Sen tycker jag det är gott att dricka öl till saltmat som sill, som jag älskar. Och öl till mat, absolut. Och asiatiskt och allting till sushi och så vidare. Jag kommer ihåg när jag var första gången i New York, typ, jag tror det var 07. Var första gången jag var i New York, så sent ändå, så var jag på Grand Central Station och skulle ha en bärs och drack. Då såg jag Brooklyn Lager första gången. Och jag kommer alltid tycka det är den godaste bärsen. Favoritråvara? Gissa vilken råvara du inte får välja. Ja, inte kött. Då skulle jag säga, det finns inget så magiskt som när den första vita sparrisen kommer på våren. Jag älskar den vita sparrisen. Och då är helst bara att göra en riktig så här hollandaise, slår den själv med brynt smör, hälften skirat, hälften brynt smör, så det är riktigt så här karamellig smak. Lite hackad dill och en klick löjrom. Alltså där, då, det behöver inte vara svårare än så. Det är så jävla gott. Favoritkrog i Sverige? Mattias Dahlgren, Matbaren. Stockholm? Stockholm. Matbaren är, man ska sitta i baren där. Jag tycker det är så magiskt. Och han är en så jäkla duktig matlagare som jag gillar liksom, som inte, det är inte för tillkrånglat. Alltså, han gör inte saker. Jag har en filosofi, man ska inte laga mat till kollegor för att vara ball. Man ska laga mat som man tycker, alltså verkligen hitta det bästa sättet att tillaga en råvara, och det gör han hela tiden om och om igen, år efter år. Mattias Dahlgren är grym. Europa? Ja, det finns får jag säga två? Ja, du får säga två. Okej. Nej, men det finns ett ställe som heter L'Ami Louis i Paris som ligger i Marais. Där är det är så dekadent det kan bli. Upplevde. Jag vill inte bara håsa det för mycket, men det är så jäkla coolt. Ta med en bra plånbok.
Det är busenkelt. Det är det. Säg det en gång till, vad heter det? L'ami Louis. Kompisen Louis. Där hör det, det känns som att det har legat där jämt sedan 1800 kallt. Liksom. Det är ett hål i väggen. Mm. Sen är det ett ställe som heter Via Mas. San Filio de Chols tror jag det heter. Det ligger norr om Barcelona. Det ligger på stranden. Härlig vinlista. Skön servering. När han skulle höra att vi skulle komma förra gången, då hade vi en typ avsmakning på bläckfisk. Då hade han tagit fram 7 olika sorters bläckfisk. Och då var det typ bara bläckfisk med olivolja och möjligtvis lite vitlök. Så man fick smaka de olika gånger. Och det är så där jag älskar Spanien. Råvara i fokus liksom. Snyggt. Och inga krusiduller, utan bara superlätt tillaga, så man får verkligen känna det här, hur det smakar. Mm. Det är alltså Via Mas. Man vill ju bara åka utomlands nu när du pratar sådär. Helvete. USA, sista. Favoritkrog. Mm. Minetta Tavern. New York. Absolut utan tvekan. Det är också så här alldeles för mörkt där inne. Perfekt ljussättning. Den här krogen har säkert legat där i 100 år. De har världens bästa burgare. Så den börjar alltid med att dela på med Paulina. Mm. Ska dit i november. Och det var en ganska rolig historia. Vilken impact den här... Den där var med på TV-programmet. Ja. Ja. Så när jag hade spelat in säsong 2 så åkte vi tillbaka till New York. Och Paulina och jag jobbade lite med Mora Kniv. Så försöker lansera Mora Kniv i New York. Och då träffades vi och så gick vi första dagen till Minetta. Och jag bara, hi, is Laura there? The manager? No, she quit, unfortunately. Okay, is Bob the chef here? No, he quit also. Så de bara, vem är du? Och men jag gjorde ett tv-program här om världens bästa burgare där jag hyllar det som det bästa man kan äta i hela världen. Då du typ, det var så här, baren stannade upp. 3-4 servitörer bara, he's the one. Och de bara, vi ljuger inte. Det är 20 bord minst per kväll som kommer hit och käkar. Alltså det var 10,000-tals människor som har kommit hit och käkar våran burgare. Det blir ju sån jävla hysteri. Vad sjukt. Helt sjukt. Men det är ju ett svenskt program. Ja. Men du vet, svenskar, de är som att köra lämmeltåget i New York liksom, Djureskogs lämmeltåg, och prova. Så det, de bara, det var jättekul. Så de bara, this is our VIP number whenever you wanna come. Det var ganska kul. Snyggt. Mm. Minetta är, det är ett grymt ställe. De har ju så mycket mer än burgare, utan det är en sån jävla mysig krog. Jag älskar den här krogen. Nu kommer jag säga några ord och du får utveckla fritt. Mm. Världens bästa matstad? Madrid. Spännande. Mm. Ja. Nej, jag måste ändra mig. Mm. Jag säger San Sebastian. Hamburgare. Det har ju blivit... jag har ju blivit hamburgkungen med hela svenska folket. Så jag älskar... Jag har alltid älskat hamburgare. Jag brinner för att äta med händerna. Det är den optimala rätten. Mm. Det är någonting jag skulle kunna äta varje dag utan att tröttna. Jag tycker det är så jäkla... Det finns såna variationer. Det är folkets mat på riktigt. Det finns inget så folkligt som en hamburgare. Vad är det bästa receptet? Ja, men bästa receptet, det viktiga är... Hemma? Ja, hemma är att du hittar en fetthalt på 25%. Du kan använda bringa. Lite olika konsistenser ska man ha. Lägg, rostlock, högrev absolut. Det viktiga är att du hittar 25% och lite olika konsistenser. Lite framdel eftersom där är lite segare. Och sen så skär du ner det där i kuber som passar i din kvarn. Och sen så bara gullar du runt dem där på en långpanna och ställer in i frysen. Så tar du ut dem där när de har börjat frysa till. Vilket gör att det kommer gå så jävla mycket lättare genom kvarn och det blir en luftigare resultat. Sen är det beroende, ska du göra smash eller ska du göra en puck där, och pucken är ju en, det har vi på AG där det liksom, det ska nästan inte kännas att du förstår du? Det ska inte kännas när du biter igenom färsen, den ska vara så luftig liksom så att det bara fan. Så då om du ska göra det så rullar du den här, det är bäst i plastfilm, ett par lager plastfilm, och så rullar den ordentligt som en korv. Och så låter den stå en timme i kylen och så skär du dina skivor. Och då får du hur tjock den där rullen ska vara. Det beror inte på vilket bröd du har. Och sen så steker du den där i talg. Nötfett som är en av mina
grejer som jag faktiskt tagit tillbaka till svensk handel med en av mina bolag som heter Johan Djurskog Selection. Så har jag talg som man säljer, och det ska man steka nötkött i, för det tål väldigt höga temperaturer och det är naturligt fett. Vi friterar all pommes frites och så i det där. Nu spårar det ut. Och det nu. Finns att köpa på det Ica? Det finns att köpa på Ica. Hur som helst. Och sen låter det ligga och vila som du gör med en köttbit som du steker eller grillar. Och sen så på med en ostskiva in i ugnen, snappar så osten smälter, och sen lägger du upp på ditt bröd. Sen är det smash style. Då kan du bara ta den där färsen, göra forma det där till bollar runt, om du ska göra en 200 gram, så två stycken 100 grams bollar. Och sen så trycker du den där ut i stekpannan. Väldigt het stekpanna. Jag har ju lärt mig på min resa faktiskt, mina resor till USA, att man ska steka burgare, för det blir mycket godare. Köttsaften rinner igenom och stannar kvar på som en karamell liksom. Och det är skillnaden mellan smash och den här andra pucken, det är att du får fyra stekytor. Smash gör vi på djur i skogs för att det är mycket snabbare. Det går mycket, mycket snabbare att få ut ett bra resultat. Auktoritet? Jag tror att folk tycker att jag har en stor auktoritet, om det är mig vi ska prata om. det är inte mig. Och jag har auktoritetsproblem. Jag har jättesvårt att någon säger till mig vad jag ska göra. Det är en av mina nackdelar i livet. Jag vill leda, jag vill inte bli ledd. Hur var det tidigt i en restaurangbransch då? För det är väl väldigt auktoritärt av nödvändiga anledningar, va? Jo, men jag kan under den tiden så men det var inte så konstigt att jag blev krögare när jag var 27 liksom, för att jag ville stå och leda själv. Och stod och ledde liksom på gymnasiet, stod jag liksom och ledde eleverna liksom. Jag vet inte om det har med min längd eller min otroliga energi att göra, men folk lyssnar. Och det är faktiskt väldigt roligt med TV, för att när man blir lite uppmärksammad så här, att folk lyssnar ännu mer och det är lättare att få folk övertygade. Fan, det är ju en säljteknik du har. Och vara stor. Ja. Ja, nej, men vill man vara stor som jag försöker att vara, och det låter ju extremt osvenskt att säga, då ska man också vara snäll. Det är viktigt. Ja, men det var det, för jag hörde dig själv säga att du har auktoritetsproblem någon annanstans. Men hur har det positiva och negativa aspekter? Jag frågar min fru. Men får hon något syl i vädret? Nej, jo, det får hon. Men hon är privat, hon är också, och nu ska jag tala för henne, för det här kommer verkligen från henne. Det är att hon har nog letat efter någon som ska leda henne lite också. För hon har inga som helst problem. Hon ska jag säga... Inte du sagt att hon har sagt det, då hade det låtit riktigt illa. Ja, men hon mår nog väldigt bra att jag håller i familjen, men sen så självklart så är jag lyhörd och vi hjälps åt. Det är 50-50 hemma liksom. Och det är väldigt, väldigt viktigt liksom. Och sen att hon är väldigt mycket yngre än mig också. Hon är 14 år yngre, fast kommer förmodligen vara mer mogen än jag i resten av sitt liv. Men det är också väldigt härligt att ha någon att bolla med, för hon är väldigt så där, får mig att tänka till när jag behöver någon. Jag kör bara, nu ska vi göra så här. Och nu menar jag inte privat, utan nu menar jag kanske i arbetslivet, när vi sitter och luftar hemma och pratar om vad som har hänt idag eller vad som ska komma skall. Hon får mig att tänka till. Slutklämmen bara. Till exempel om vi har en tisdag kväll ledig någon gång eller så, och vi ska göra någonting tillsammans, då tycker hon det är väldigt skönt att jag styr den tisdagen liksom. Vi har ju egentligen gått igenom de här, men jag hade också kolesterol. Ja, det fick jag ju lära mig av dig då, att det är inte viktigt. Jag, kolesterol, det är ganska kul. Jag tränar på ett ställe som heter Balance, och där är en skön amerikan som kom fram till mig och vi har hejat så där, och han bara, jag vill bara ge dig en sak. Och det kanske är den här undersökningen han har gjort. Han hade ändrat sitt farliga kolesterol, för han har gjort en undersökning under 6 månader där de sa att det var han var ute. Så han ändrade sin kost till att äta 1 kilo nötkött i veckan och ta bort i stort sett kolhydraterna och inte äta någon socker. Han ändrade hela sin hälsoprofil med den kosten. Och han bara, jag vill bara ge dig det. Jag försöker, sen jag fyller 40 så gör jag hälsoundersökning varje år. Än så länge ser det bra ut. Försäljning. Ja, men försäljning är ju någonting som stressar mig med åren faktiskt.
Försäljning är väldigt lätt att mäta i restaurang. Du kan veta när jag ringer in på kvällarna vad vi sålde förra året den här dagen. Det är direkt om vi är bättre eller sämre. Det är lätt att mäta i restaurang. Och det blir en tävling i sig. Och ju äldre man blir, och det har gått bra, det har gått jättebra, så har man ju tagit på sig större lån, bättre levande, vilket gör också att det stressar en att vi måste hålla siffrorna som vi gjorde föregående år, men kanske lite bättre. Det må vara väldigt också osvenskt att prata om, men det är klart att pengar och försäljning är viktigt. Mm. Det är superviktigt. Jag vill just det som hände också med Greta, dottern, det är ju att det blir ännu viktigare. Jag bara, fan, när jag lämnar in, då vill jag ju att hon ska kunna ha kvar det här landstället och hon ska kunna ha kvar den här lägenheten och ha den här trygga världen man har faktiskt gett henne. Jag har ju gått från ingenting till någonting, och man vill ju inte att någon ska behöva uppleva gå från någonting till ingenting, och det vill jag ju inget annat än hjälpa både min fru och min dotter, och kanske om det blir något mer barn också. Mm. Så det är klart att försäljningen är extremt viktig. Vi har alltid liksom tittat alltid på försäljningen mot föregående år, hela tiden. Den sista på den här listan då, McDonald's. Mm. Ja, men det är en ganska rolig historia, för att någonstans därefter vi hade lanserat hamburgarna så blev jag kontaktad av McDonald's och frågade om jag ville vara med i My Burger, som var att de slängde upp sina ingredienser som en tävling, och så fick man göra sin hamburgare, och tog de ut de 10 bästa förslagen och så fick de komma och laga upp dem inför en jury, och jag gjorde det där 2 år, och sen så fick de möjligheten att de 5 bästa av de här fick ha en vecka på McDonald's med början. Och sen så började vi prata om att det skulle vara kul att göra mer samarbete, för att Morakniv jobbar jag med. Jag har jobbat med Tabasco och McDonald's är väl de stora varumärkena jag jobbar med, och Electrolux absolut, men jag skulle aldrig någonsin göra McDonald's om inte jag tycker McDonald's är ett fantastiskt företag. Jag har alltid ätit McDonald's. Tabasco ska vi inte prata om, det är världens coolaste produkt. Men det var de som hörde av sig till dig, eller? Ja, men jag sa så här, jag vill inte göra en vecka så här, Johan, då känner jag mig inget bra. Utan ska jag göra någonting så ska vi göra det här riktigt stort. Mm. Och marknadschefen där gillade mig och mina idéer. Så jag höll på ett år innan vi kom på att, och jag tror att det var jag som kom på, fan, jag gillar USA. Om vi åker till en stad i USA så heter den New York. Och sen letar jag efter ingredienserna som jag tycker är New York. Och sen så kör vi ut den samtidigt som programmet kommer ut. Och de bara nappar på den idén. Och det här är nog, utan att ljuga, bland de mest intelligenta, interaktiva succéerna där media versus försäljning har varit med om i Sverige i alla fall. Cool. Det såldes nog närmare 10 miljoner burgare i mitt namn. Jäklar! Ja. Men hade de också en idé att starta den här, heter det Selection nu, deras nya liksom? Men det är Truffle and Onion som har gått ut, det är ju New York. Mm. Och den har jag hört har sålts till flera länder. Bland annat Spanien, det receptet som kör Truffle and Onion. Så det är min New York. Så jag är stolt för det. Och jag kommer alltid älska McDonald's. Jag hoppas att de älskar mig lika mycket. För jag kommer alltid vara Donken Johan. Liksom. Så är det. Men det var ju väldigt så här svårt. För du fick lite blowback där av... Ja, och det känns många av mina kockkompisar, jag var ju till exempel... Det var Twitterkrig och så, eller? Ja, men det var inte bara... det var Instagram. Instagram. Jag kan ta den. Ja. Jag var ny på Instagram. Jag var med i ett program som heter Spring där jag var tvungen att ha Instagram. Och så började jag. Jag var ganska mycket emot sånt här. Mm. Men nu kör jag ju Instagram. Och där så vaknade jag en morgon och det var lanseringsdag för McDonald's. Och jag hade sagt så här, jag kommer nog få skit av mina kollegor för det här. Vi pratade bara några dagar innan där att fan, det är ingen som har liksom uppmärksammat det här och gett in någon kritik. Nej. Men sen så tittade jag Instagram-flödet och så ser jag då den här bagan, Sebastian Baudet, som jag
vara lätt kompis med liksom. Så där liksom, respektera varandra, och han är fransman och jag älskar ju Frankrike liksom. Som verkligen plumpt uttrycker sig och liksom, istället för att ringa mig och fråga vad det handlar om, skickar ut och börjar smutskasta mig liksom. Jag tycker att hela min filosofi, hela, som jag är, ska man väl lyfta varandra. Jag hjälper faktiskt svenska folket, 400 000 människor som äter McDonald's varje dag, och få en bättre upplevelse. Mm. Och försöka pressa det här stora företaget till max. Vad var det han skrev då? Ja, han skrev att han tyckte det var pinsamt att jag var en sellout och la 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 la. Jag ska säga helt ärligt, jag har inte fått speciellt mycket pengar där. Jag har klart att jag har fått bra betalt, men inte som jag har hört ryktensvägen vad man får. Vill du säga vad du fick? Nej, det kan jag inte säga, men det är klart att det är en bra slant. Ja. Såklart. Men vad jag har fått är att jag har blivit Djureskog med hela svenska folket. Jag hade aldrig kunnat gjort Djureskogs utan min McDonald's-tid. Det jag tycker är spännande med det där är att det är en kollega i branschen som gör det. Ja. Att vanliga människor gör det, det borde du nästan förväntat att folk tycker och tänker. Ja, för att det, man gör det hade jag räknat med. Ja, man gör det för att man inte har någonting bättre för sig. Liksom. Men en kollega i branschen som... Som bränner den. Mm. Och det är då jag blev ledsen. Så då utan att tänka på vad jag gjorde, så skickade jag ut så här: din franske pajas, du ska veta vad hela branschen snackar om dig bakom din rygg. Ja. Och så är det ju. Ja. Och så är det ju med honom, att alla snackar ju. Då var det ju... Alltså, sen stängde jag av den där, för jag stänger alltid av när jag ska göra någonting viktigt. Ja. Så då var jag, gjorde någon inspelning för McDonald's, och sen var det lansering på McDonald's Slussen. Och när jag satte på telefonen, du vet, då hade Aftonbladet ringt, Expressen hade ringt, TV4 hade ringt, SVT hade ringt och ville göra liksom the battle of McDonald's versus då riddaren Sebastian Bodé liksom. Jag sa att nu är det färdigt liksom. Jag vill bara säga att jag har gjort McDonald's bättre. Karl Lagerfeld har gjort H&M bättre och gjort kollektioner där. Varför skulle jag bli sämre, vara en sämre kock eller sämre människa för att jag har gjort det här? Jag förstår inte det. Måns Zelmerlöw gör reklam för Betsson, Persbrandt gör reklam för Betsson. Är de sämre skådespelare på grund av det? Alltså, köp inte resonemang. Det är istället för att man tar sitt ansvar, vill göra någonting bättre för folket, är någonting, tycker jag, väldigt, väldigt fint istället. Men du vet, branschen är avundsjuk på mig. Varje år så väljs det här, 100 mest namnkunniga kockar väljer ut varandra vem som ska bli kockarnas kock. Och så är det en lista då, 1-20, som blir officiellt vilka som har valt. Jag har alltid varit typ minst topp 15, bäst topp 3. Snyggt. Nu är jag borta. Jag kommer aldrig tillbaka dit. Är det sant? Nej, man ger inte mig det. Men det man ska veta med mig, det är att jag gör så jävla mycket ideellt för branschen. Jag jobbar med Visita ideellt för att vi ska försöka främja branschen med att ungdomarna ska uppmärksamma och vilja börja komma tillbaka till köken och servering. Hur mycket jag har gjort för köttet i det här landet. Men man kan inte unna mig det. Och det blir jag jätteledsen för, faktiskt. Jag förstår det. Men vadå, det är efter McDonald's-kampanjen och hela den? 100%. Men McDonald's, alltså, det är Sveriges största restaurangkedja. Det finns ingen som matar mer svenskar med mat än McDonald's. De gör det så jävla bra. Jag har, från mitt hjärta, jag får inte betalt ett öre för att säga det här, men jag har ju lusläst hela deras ingredienslista, hur de jobbar. Det är så mycket urban legend som det där företag som inte stämmer. Vilken fördom är det jag tror om McDonald's som inte stämmer? Ja, säg. Nej, jag bara... Nej, men man har sett liksom att någon som har tagit en Big Mac, ställt den med en någon lock över, och att den ser likadan efter 6 månader. De har hällt så här varm koppa på den och det händer ingenting. Och du vet, det är så mycket bullshit att det skulle vara, att det skulle vara någonting dåligt. Däremot, håller man sig från läsken, håller man sig från kanske pommes fritterna, så är det ganska bra mat. Liksom. Det är 100% nötkött. Det är inget fult alls i nötköttet. De gör det istället jättebra. Fabriken med brödet är helt magiskt. Det är typ handgjorda bröd. Och jag praktiserat det själv i högstadiet. De var
extremt måna om personalen. Allt. Fast, alltså, när inte lumpen finns. Personalen vet jag inte, men alltså renhållningen, 10 minuter alltså, det är de renaste köken i Sverige, absolut. Men vad de gör för oss eller för ungdomar, jag är inte ungdom, men vad de gör för svenska ungdomar, lär dem in i arbetslivet. Jag säger så här, det är världens bästa arbetsskola. Mm. Intro till arbetslivet. Mm. Det står McDonald's för. Och jag är inte heller sponsrad av McDonald's, kan jag säga. Men jag var där och käkade igår och jag käkade en sån här selection burger. Mm. Deras El Maco, det är ju min favorit sedan barndomen. Och den har de gjort nu med selection-variant. Mm. Så kvaliteten har absolut förbättrats. Sen och McDonald's går bra. Och det kan de tacka mig. Vad var det han säger, Zlatan? Ni är välkomna. You're welcome. Är det sant att 20 ton ost gick på 3 veckor? Ja, men det är det man förstår det så här. Ja, men när vi skulle välja ingredienser så ville jag väldigt gärna ha svarta Sara till min signature. Att då räknar man inte med Big Mac, men det behövs 20 ton till en kampanj börjar i 3 veckor. Förstår ni volymen? Jag har så många frågor till kring det, men nu har du varit där och du har haft hela den resan. Och jag har fått göra de här 2 fantastiska resorna till USA som är fortfarande... fortfarande det bästa jag har gjort tv-mässigt. Så ni som hör här, mejla in till TV3 och säg att nu drar vi igång säsong 3. Snälla! Gör det. Mm. Men har du tappat kontakten med liksom andra konkurrenter i branschen på grund av det då? Förutom honom? Ja, absolut. Vi hade en kockklubb som jag drog igång där vi var 8 pers. Där de inte kunde, några av dem inte kunde sluta snacka skit om det här när inte jag var med. Så då ringer jag, som jag brukar göra när någon snackar skit. Då ringer jag upp och säger så här, men vad menar du? Varför kan du inte prata med mig? Varför ska du snacka skit om mig? Det låter ju som att du är världens mest avundsjuka människa. Du, jag behöver inte dig i mitt liv, så lägger jag ner den där klubben. Men alltså, är de seriösa eller garv, alltså så här, lite skämtsamt, men snacka skit om dig på grund av att du gör ett samarbete med McDonald's? Ja, alltså, det, då är inte det mina vänner, då jag behöver inte dem i mitt liv. Jag har så mycket vänner som gillar mig och vet vem jag är. Jag behöver inte folk som snackar skit. Ja. Skitsamma. Ditt bästa säljtips? Mitt bästa säljtips? Hitta din grej. Du hade ju jobbat som säljare i butik, va? Mitt bästa säljtips är att... det här kanske inte min kompanjon gillar, men jag bjuder mig på mig själv 100% hela tiden. Jag har aldrig några hemligheter. Jag kan ta vem som helst och bli bästa kompis med. Var dig själv. Var ingen annan. För någon som drömmer om att öppna upp en restaurang. Mm. Sjukt duktig kock. Mm. Första steget. Första steget är att hitta en bra finansiär. Antonia, om du hör det här. Nej, men jag tror att det är väldigt viktigt att man tänker extremt långsiktigt. För att så här är det även i restaurang. Det här är inte Daniel Wellington som liksom, man sitter och skapar en klocka och sen vet man inte hur försäljningen är om 3 år. Lite så är det ju i restaurang också. Det du gör idag kommer avspegla sig om 3 år. Så det är väldigt viktigt att vara konsekvent och inte byta koncept. Nej, det här funkar inte. Det kommer inga gäster efter en månad. Skit i det. Tro på din sak. Kör hela vägen. Mm. Var du i din matlagning. Och våga stå för det du gör. Laga inte mat till dina kollegor. Laga mat till vad faktiskt folket runt omkring i ditt område vill se på tallriken. Aldrig någonsin jobba med något annat än kvalitet. Kvalitet, kvalitet, kvalitet. Mm. Ta aldrig någon genvägar. Hur mycket entreprenörskapet kontra liksom duktigheten? Ja, men jag tror det är väldigt viktigt att man vågar ta ut lön direkt och inte lever i en luftverksamhet. Jag tror man ska belasta sitt företag från dag 1 med lön. För att, även fast man är då krögare, så ska man ha en lön. Det tycker jag är jävligt viktigt. Så att man inventerar minst en gång i månaden, följer upp råvaruprocent, försäljning. Det är nog väldigt många krögare där ute som slarvar med att göra det här, vilket gör att de har ingen koll alls på om de tar rätt priser och så vidare. Sen det viktigaste för mig, det är att alla människor behöver en high five i dag. Är dina bästisar i disken, de är lika viktiga som han som står där ute och säljer vin. Liksom. Mm. Få in gemenskapen. Känna att liksom alla människor är lika mycket värda som står och gör jävligt bra jobb.
high five är för mig det bästa. Man får bra energi av high five liksom. Det där är ju en sjukt intressant grej, för ledarskapet måste ju vara en av de viktigaste grejerna i ett kök. Absolut, och i hela restaurangen. Ah. Absolut, absolut. Hur är du som ledare? Jag är nog... Tänker du på det ofta, nej, eller kör nej, du bara? Nej, nej. Jag kör nog mest, men folk vill nog följa mig. Jag tror det, för att jag är en trevlig människa som ser alla människor. Och att få folk att förstå vikten av att det faktiskt är mina pengar som de håller på och leker med på ett bra sätt. Och när du jobbar med ungdomar då, som är 20 år och kommer från skolan, det är inte så himla lätt att förstå att snåla krögan som men det är väldigt viktigt att skapa en struktur och inte bara fästa bort allting, för det är en bransch som är, du jobbar med människor som är precis i sin 20 års ålder. Du vet ju hur själv man var när man var 20. Man såg inte morgondagen, utan det är dagen som gäller idag, som där man kanske faller för frestelser och går ut efter jobbet och så vidare, men struktur på alla fronter, personalpriser, vi bjuder inte någon på någonting om inte liksom krögan, dessutom får du inte bjuda på alkohol liksom, att alla förstår det liksom. Och när du anställer någon, vad tittar du efter? Ja, det beror på lite om det är rollkök, AG eller Djureskog. Är det olika då? Alltså? Ja, men det är det absolut. Rollkök krävs det ganska mycket baskunskap för att kunna klara av. Okay. Du måste jobba väldigt mycket själv och veta hur man kokar en glass. Mm. Det är ingen som kommer snegla på dig. Du måste ha en inre ambition att du hela tiden vill göra det bästa. Mm. AG är mer lättare matlagning där vi då, det stora fokuset är att hitta det bästa köttet, hitta den bästa burratan, hitta den bästa tomaten, och sen så serverar vi ganska enkelt. På rollkök är det mer lagade rätter. Djureskogs är ännu enklare. Där är det ju samma meny hela tiden, som man kan lära upp folk. Där handlar det om den inre ambitionen. Alltså, jag brukar säga det så här, jag är så dålig lärare på skolan. Jo, men i grund och botten är det du som ska lära dig. Det är inte upp till läraren. Det är du som ska få in grejer i hjärnan och skriva bra resultat. Det är inte läraren alltid. Mm. Det måste finnas en inre drivkraft i människor som jag ibland saknar. Liksom. Fan, det finns ju ingen roligare än att ha den där målet i hela tiden. Ha det här och sträva efter det. Det är väldigt viktigt att bygga upp, det låter så här klyschigt, men delmål hela tiden. Det kan ju vara allt från att samla ihop till den där klockan till att restaurangen ska äntligen komma över en viss försäljningspunkt, och sen så blir det ett nytt mål och sen så... Men hur mycket... Det där är jätteintressant. Hur mycket är du med att utveckla de du anställer? Är det så att de nej. Ska vara färdigutvecklade när de nej, kommer nej, dit? Nej, nej, nej. Nej, det är väldigt viktigt att bedriva en skola idag eftersom det är så himla svårt att hitta de där fullfjättrade människorna. Vi bedriver ju en liten skola både på AG och rollkök såklart. Det är många som har stannat med mig i 10 år, vilket jag är väldigt tacksam för. Har en anställd stannat 3 år så får man vara väldigt tacksam. Mm. Och det är väldigt viktigt också, inte när någon slutar, det är väldigt viktigt att inte bara din jävel, utan då är det väldigt viktigt att jag kör filosofin med mina anställda att när de börjar känna sig så här mogna, då vill jag att de pratar med mig. Och så vill jag gärna hjälpa dem i rätt riktning till nästa ställe. Vilket också som krögare är bra för mig, för när han då har slutat, fy fan, Johan, vilken jäkla bra människa som har hjälpt igång mig runt kanske kommer tillbaka till dig sen. Du sänder ju en signal till de potentiellt nyanställda också, att kommer du hit så kolla vad du skulle kunna göra också. Det finns alla möjligheter liksom. Så det är också att återigen återbetala vad man har varit, vilka som har hjälpt mig, vilka jag ser upp till, Norbert som jag har kontakt med idag och hylla för vad han har gjort med mig liksom. Och det får man ju då, man får inte bara glömma bort vad andra har gjort för en, för man har kommit till, utan man måste ju då hjälpa till. Ser man en superpotential tjej eller kille så vill inte jag att den ska fastna hos mig, utan jag vill ju att den ska utvecklas. Det här är framtiden. Liksom. Mm. Vilken egenskap är viktigast för att bli en duktig kock då? Sen är det ju så här, vad är en bra kock? Vad är en bra kock? Ja, alltså det finns ju otroligt många bra kockar i hemmen. Om man säger att det är steg 1,
mamma lagar bra mat, dina föräldrar lagar bra mat, de är bra kockar. Sen är det ju väldigt många bra bloggare, väldigt många bra matskribenter som gör sjukt häftiga recept i tidningar, följer trender, la la la, och skriver om det här. Men det är fortfarande steg ett. Steg två är att vara en kock. Det är ju att vara en bra linjekock, alltså en kock som jobbar på restaurang. Den styrs ju av en köksmästare eller kanske en krögare som vet vad han vill och så vidare. Då är det väldigt viktigt att vara en bra kock som lyssnar på vad den köksmästaren eller kocken vill göra. Kunna få ut bra mat på rätt tid, steka köttet perfekt, göra den godaste såsen och så vidare. Men sen är det ett kugghjul som jag tror inte många förstår hur det är i ett kök. Det är inga rätter som lagas från att hacka löken till den färdiga tallriken, utan allting är i stort sett klart inför service. Det är som en militär en maskin liksom. Nej. Det är som är varje kväll när man bygger upp köket så pass att man ska ta emot gästerna. Det blir en militär operation under kvällen att få ut det här på ett bästa, minsta möjliga sätt. Om du sitter där i matsalen och liksom det har gått för lång tid, då är det förmodligen att kanske en kund, eller förlåt, då är det kanske så att en gäst har haft så trevligt vid bordet att den har inte varit kommunicerat med servitrisen som sen har gjort sin beställning. Så när den får en tallriken så bara, nej men det här har inte jag beställt. Jo, men du har beställt det här. Nej, jag ska ha det här. Och då fuckar jag upp hela köket, vilket gör att det kanske en sån beställning fuckar upp alltså 2-3 bord efter det. Shit. Så det gäller, alltså det är så jäkla noggrant att allting liksom, det får inte bli några fel, och det blir fel. Säkert 10 gånger det går åt helvete på en service, vilket gör att då gäller det ju liksom att plocka in den, till exempel en fläsksida på rollkök, den tar 20 minuter att tillaga. Så om det kommer in någon som har då beställt en oxkind och så ville ha beställt egentligen en fläsksida för han tror det, då måste du sno det från något annat bord, vilket gör att, alltså, förstår du, alltså, det finns så mycket komponenter som kan gå åt helvete i en restaurang, och det är därför oftast det blir vissa väntetider ibland, och så försöker man bara smile and wave och det är så mycket som kan gå fel. Det är det jag tänkte på, för min tanke skulle vara att stresshantering kanske är en av de viktigaste. Absolut, men du vet, alltså första åren då är man uppe och går i sömnen och letar efter kylen och är så inre stressad. Men det där lär man sig efter ett tag, att lugna ner nerverna liksom. Men det är, alltså du vet, i ett kök med 300 gäster, det är så militär aktion, så att det förstår du inte. Och allt skit får man ta efteråt när kvällen är slut, om det är någonting. Det finns ingen möjlighet att ta någon åt sidan och säga så här, du måste utvecklas här liksom. Det finns inte. Det är full fart framåt liksom. Kan då någon som inte har jobbat som kock eller någonting bli en duktig restaurangentreprenör? Jag har väldigt svårt att tänka mig att en duktig krögare som driver en framgångsrik restaurang aldrig har upplevt vad faktiskt som händer där inne i köket. Jag tycker det är jättesvårt också att förstå den ekonomiska situationen och så vidare. Jag tror att det är väldigt viktigt att man kommer från som jag har gjort, har stått och slavat, för det har jag gjort i 10 år minst, och vet vad det handlar om. Det där är intressant. Men det är aldrig skildrats. Det är aldrig skildrats egentligen en bra tv-program. Det är aldrig skildrats en bra tv-film där som är hur det är i köket. Det är det jag menar. Jag tror att många som lyssnar på det här blir så här, wow, hur ser det faktiskt ut? Kanske att Ramsay har varit närmast där, va? Hell's Kitchen. Ja. Ja, men han är inte, förlåt att jag säger, men man får inte behandla folk som han gör. Stå och skälla ut folk sådär. Fan, vi människor, vi behöver uppmuntran. Sen är det väl självklart att folk gör fel. Det kan man göra en gång. Det kan man göra 2 gånger. Men sen så får man ju ta dem på kontoret och säga så här, du, vad är det som är? Mår du bra liksom? För det här går inte. Jag tror det är många ledare som inte riktigt fattar att om det är någon som inte lyckas på din arbetsplats, det är ju ditt jobb att se till så att den lyckas. Ja. Och om inte den vill vara där, kan inte vara där, bör inte vara där, då är det ju också en
insats som behöver göras, diskutera tillsammans eller mm. ja, avskeda. Och så förstår du de idiotkrögarna som står och liksom sprider sån jäkla dålig energi. Släng den där tomaten, släng det där köttet, släng, du slänger ju dina pengar. Och så får du en människa som är livrädd och du vet, bara skjuta sig själv i huvudet liksom. Mm. Vad händer nu med Djur och Skogs? Det kommer en till snart när ventilationen är klar. Vi öppnar Tegnérgatan, Sveavägen i början på oktober. Tror väldigt mycket på den lokalen. Den kommer vara mer kompakt, mindre spatiös. Vi kommer kunna ha en bra utservering på sommaren. Jag tror väldigt mycket. Jag tror Stockholm är ju så många fantastiska burgarställen. Jag tycker ju vi är uppe där nu och var lika duktiga som alla de här duktigaste som Flippin och så vidare. Även fast vi jobbar mer sustainable, hållbart. Men jag tror vi kommer gå bra ut i landet. För det finns för många. Det är överetablerat i Stockholm. Liksom. Vi funderade väldigt mycket om vi skulle göra det första stället utanför Stockholm. Men nu gjorde vi första stället i Stockholm. Jag tror att vi har väldigt hög potential att kunna bli premiumkedjan för Sverige i framtiden. Jag tror McDonalds och Max, de behöver inte oroa sig. Vi brottas inte riktigt om samma gäster. Du kommer köra AG någon andra ställen? AG är så pass det är så pass komplext koncept som vi vill bara göra på ett ställe. Jo, det kan jag ju säga, för det vet ju inte alla än. Och sen en sak till. Ni hade en stor snopp på byggnaden för typ ett halvår sedan. Vad hände där? Nej, men Det är kollektivet livet, konstnärer som har den där. Och vi fick vi frågade dem väldigt fint om vi fick hänga upp vår AG-skylt där. Men du ska se vad nedringd där vi blev om det där. Alltså att det är vi som har satt upp den där stora snoppen. Men vi har ingenting med den där snoppen att göra liksom. Men den var väl en av världens mest fotade objekt under den veckan, tror jag. Det är mest fotade penisen i världen. Det tror jag också. Men något som jag inte har berättat, det är ju att vi kommer att öppna på kötthandel på NK. Saluhall, de ska göra saluhall. De har kastat ut ICA där nere. Så de håller på att bygga salad. Och det ska öppet någon gång i början på nästa år. Okay. Kommer vi öppna där. Och då kommer även, jag har tittat väldigt mycket på Harrods. Så vi kommer ha en bara runt kötthandeln. På ena sidan så kommer det vara barstolar. Och en enklare servering av olika kötträtter. Och jag tror att vi kommer att ha en blandad kost också, vegetariskt och en del fisk också, absolut. Okej, så man kan käka lite grann där och sen också plocka med sig hem. Yes. Det påminner lite om Madrids saluhall där, som är fantastisk. Nu finns det ju i Stockholm också, men alltså den i Madrid är ju magisk. Den har jag faktiskt inte varit på. Är det sant? Du kommer gilla hamburgaren där. Jag fick ett tips där från en vän som heter Alexandra. Och det är nog en av de bästa hamburgarna jag har käkat. Fan vad kul. Bara hamburgare och bröd, ingenting annat. Fan, det är ju smarrigt. Magiskt. Som sagt, det har varit magiskt sjukt kul. Och jag kommer garanterat komma till Agis kötthall och handla lite picanha och lite annat. Och jag tycker andra ska göra det också. Har du ingenting mer att tillägga så stänger vi väl ner loungen här. Tack så hemskt mycket. Grymt. Det var helt fantastiskt att komma hit. Superkul att ha dig här. Och nu får du göra hur mycket babybad du vill. Så hörs vi en annan gång. Vi säger tja. Tja.